När Tage Erlander drog en vits i Hylands Örnar för en massa år sedan så blev han otroligt folkkär. Något som Göran Persson nu också strävar efter. Men bara slutligen, finns det en vits? Ja, en vits. Det var Carl Bildt, Ingvar Carlsson och jag. Vi ska byta i Bagdad. Då drog jag strax tillbaka naturligtvis för att inte störa. Jag är väldigt, väldigt försiktig med de som smyger i häcken. Ja, ja. Det här var inget kul. Nej. Jag var dålig.